Sådär. Ytterligare en jackkniv i ledarsidan. O1. Den har lite längre blad. Det är en och en tredjedels handlängd ungefär. Det är ungefär 15 cm. 6,7 mm eller dryga kvartstum. O1 härdat till 59-60 Rockwell. Full flat grind med en mindre konvex sekundärägg som är mellan 17 och 20 grader. Nej, katt, bort. Den är gjord för att vara en allround brukskniv. Så den har en geometri som skär väldigt smidigt och enkelt. Och klarar även att gå in. Den är ganska tunn vid äggen. Såhär. Handtagen är flammiljön som är betsad. Och sen behandlar med tang oil. Läderslid.